Hejsan på er allesammans och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Som ni ser så är jag här med en vlogg, eller jag vet inte riktigt om det är en vlogg. Klockan är 1:15. Det är tisdag den 13 juni och idag fick jag sommarlov. Och jag är så himla taggad på sommarlovet. Alltså, det känns bara bra. Alltså så här, för en gångs skull så går jag liksom, har planer inför sommaren och liksom... Jag har så här vänner att umgås med, jag har världens bästa pojkvän att umgås med, jag har familj att umgås med så mycket, eller det har jag alltid haft i för sig. Men alltså så här, familjen, det är verkligen så här, vi har blivit nya i familjen, lilla Melanie och Nils, och ni vet så här, ja, jag är jättetaggad på den här sommaren. Nu håller jag på att göra en mikrolåda, köttbullar och mos. Det är så jävla gott. Det kommer jag leva på när jag flyttar hemifrån, men som tur är så här kanske ett tag kvar. Idag fick jag sommarlov och jag kan visa vad jag hade på mig. Jag hade bara på mig den här klänningen från Chiquelle. Den är så här typ mockabrun skulle jag vilja säga. Och så här, kors i ryggen eller vad man säger. Och sen så den här grejen som jag har på mig nu, om ni undrar vart den är ifrån, så är den också från Chiquelle. Det här är ingen sponsrad video, jag säger det. No sponsored video here. Men den här är också från Chiquelle. Jag älskar den, förutom att det är resårband och det är så här jättejobbigt för att när jag drar upp byxorna och drar ner byxorna så blir det liksom så här. Den knövlar ihop sig och så här asjobbigt. Vad jag skulle säga, eller vad jag ska prata lite om nu bara, var att för det första, jag vet inte vad det här är för någon sorts av video. Jag sitter bara så här, snackar med, det är väl som en vlogg, alltså jag kommer ju filma hela dagen, eller inte hela dagen, för att ikväll så ska jag till en tjejkompis som bor bara nästan bredvid mig. Inte bredvid mig, men hon bor en bit ifrån mig bara, så att jag kommer cykla dit. Och där ska vi vara med massa tjejer ifrån klassen, så att det ska bli jättemysigt. Eftersom att vi fick sommarlov idag så tänkte vi bara, vi hittar på något. Så det ska bli jättemysigt. Jag kommer inte ta med er dit dock, för att jag är så här. Jag vill inte filma ifall typ så här folk inte vill vara med. Alltså jag tror inte att det skulle vara några problem, men jag känner så att varför ska jag så här komma in med en kamera och bara hallå när vi liksom har planerat att vara vi. Så att nej, jag känner inte för det. Men nu ska jag käka. Sen ska jag tvätta bort mitt smink, jag ska lägga på en mask, en ansiktsmask. Sen ska jag typ kolla på serier eller någonting och sen ska jag sminka mig och sen ska jag åka dit. Så det kommer bli en kanske lång video, I don't know. Men jag vill liksom bara så här, jag vill prata med er lite för det känns som det var länge sedan. Och få ut en video till er för att det är många som bara snälla gör fler videos och I'm trying my best. Men nu är det sommarlov så nu kommer det fler videos förhoppningsvis. Så som vanligt, gilla, prenumerera, kommentera om ni har några frågor eller någon video som ni vill att jag ska göra, så ja. Men nu ska jag käka. Nu har jag käkat och jag ska tvätta bort mitt smink. Jag ska ta en sån här wash, scrub and mask från Garnier. Jag tycker den är bra, den är inte så här överdrivet bra men den funkar. Så den ska jag ta på mitt ansikte och sen ska jag lägga på tandkräm på den här finnen för jag har ingen Baseron hemma. Så jag ska ta lite tandkräm på finnen som jag har här och ha på den tills jag ska börja sminka mig och sånt där. För att det hjälper faktiskt ganska mycket med tandkräm. Så att om ni inte har något så här finmedel hemma, om man vill använda det, så kan jag rekommendera tandkräm och sova med den under natten. För att det torkar ju och sen så ja. Men samma, nu ska jag tvätta bort mitt smink och ja. Nu ska jag ta på den här masken. Men samtidigt vill jag bara prata med er om en grej som jag har tänkt på att typ ta upp i en video. Men jag vill inte göra en hel video om det för jag tycker inte att det är så viktigt för mig att prata om det. Oj vad jag inte ser någonting här. Okej, jag kommer kolla in här men jag hoppas att ni kan kolla ändå. Så här är det att jag typ vill prata om så här drama på YouTube och sånt där. Men jag vill själv inte så här starta något, alltså inte så att jag skulle vara starta världens jävla drama. Men alltså jag vill inte så här uppmärksamma till drama och sånt där. Jag vill typ ha sånt fritt från min kanal. För jag vet hur det är att hamna i drama och jag vet hur det är att känna sig alltså så här
men att inte må bra på grund av andra och sånt där. Och drama är ju mycket så att det är typ två eller tre personer eller ett gäng, jag vet inte, som kastar skit på varandra på YouTube liksom. De gör en varsin video, sen bara eskalerar det, alla nyhetskanaler bara, så här är det och så här ligger det till. Eller att en YouTuber gör någonting stort eller något som är fel, och så ska någon annan YouTuber komma och kritisera och liksom säga vad den tycker och tänker om det. Alltså, vi alla är människor och vi alla gör fel, och jag tycker det är så himla dumt att hålla på och roasta varandra och liksom så här. Alltså på en snäll nivå tycker jag att roasting är kul. Alltså om det är liksom på, om det är lite mer på skoj eller om det är kritik, alltså liksom så, då kan jag tycka att det är kul att kolla på. Men jag kan bli så himla irriterad när jag tittar på vissa kanaler. Jag vill inte liksom nämna exakt vilka kanaler det är, för jag vill som sagt inte att någon ska ta illa upp, men, och jag vill inte att någon ska ta åt sig som inte gör det här. Men kanaler på YouTube som sprider drama eller som gör mycket, alltså som bara håller på och, ja men jag vet inte, jag tycker inte det är något bra, och jag tycker verkligen inte att, alltså sådana kanaler förtjänar att, om man till exempel får pris eller, ja men sådana grejer, jag tycker verkligen inte det. Om man tar andras YouTube-klipp och roastar, så tycker jag absolut inte att de personerna förtjänar pris eller vad som helst, utan det, då har man byggt upp sin kanal på att roast andra, och det tycker jag absolut är fel. Just saying. Nu har jag lagt på den här masken och den ska vara på tills den har torkat i typ. Ja, står det på baksidan? Det står 2-3 minuter tror jag. Men jag kommer ha på den lite längre. Så jag ska bara gå och sätta mig i vardagsrummet nu. Gud, jag ser ut som galning. Men jag ska gå och sätta mig här i vardagsrummet nu, för det är så svalt här ute så att det bara, den torkar så fort. Ja. Ser ut som en rånare, oh my god. Nu är det läge att gå och tvätta bort den här. Jag har bara haft den i typ 4 minuter så att... Det torkar ganska fort. Alltså det är inte helt torkat överallt, men jag känner så att jag tvättar bort den här nu. Så där, nu ska jag gå ut till stugan. Ska ta ut mitt hår. Har jag sagt att jag har klippt mig förresten? Askort har jag sagt. Prankades. Tror många vet att jag har klippt mig ifall ni följer mig på Snapchat eller Musical.ly, men jag har klippt lugg. Eller inte lugg, men sån här. Så jag bara klippt av här bara. På båda sidor. Men nu ska jag har tagit lite tandkräm där, för jag hade en finne där. Jag ska smöra in mig. Och sen så ska jag bara lägga mig och typ kolla på någon film eller YouTube eller lyssna på musik eller något. Bara chilla i typ 2 timmar. Jag tänkte att 4:30 så börjar jag göra mig i ordning. Jag tänkte så att jag skulle kunna göra en get ready with me och sitta liksom på altanen och sminka mig. Men frågan är vad jag ska prata om i den videon. Men skulle det vara kul kanske? I sådana fall så kommer jag tillbaka, eller då kommer jag berätta det för er ifall jag väljer att göra en get ready with me. Så nu ska jag bara kolla på film och... YouTube och sånt där. Jag håller på att kolla på Sandra. Alltså jag älskar hennes vloggar. Hon är så mysig. Och hennes hundar är så söta. Så jag vill ha dem. Kan jag få dem? Låna dem i alla fall. Men i alla fall. Jag hör av mig senare. Nu har jag gått upp. Jag har så här tänt mina lampor. Jag har sköljt av mitt ansikte. Smörjt in mig. Tagit bort tandkrämen. Nu ska jag sätta mig och kolla på Vänner. Och jag är alldeles för trött för att spela in en Get Ready With Me idag. Jag är så ledsen ifall ni vill ha det, men jag kommer att göra flera sådana. Så att om ni vill ha Get Ready With Me, tryck på gilla-knappen så jag vet det. För att jag kan ju egentligen göra en när jag vill. Jag behöver inte göra något för att spela in en sån. Så jag ska sätta mig där borta och sminka mig nu, för det är så här perfekt ljus. Alltså verkligen. Och sitta här och bara shine bright like a diamond. Här, jag har inte ens plockat bort från i morse.
Men jag har sovit nu så att, ja, alltså jag vet inte, jag kan avsluta vloggen sen när jag har sminkat mig och sånt där. Förlåt för att videon inte blev så rolig, liksom jag gjorde inte så mycket. Men jag fick i alla fall ta upp det här som jag sa förut om det där dramat. Att, ja, sprid kärlek, för det är jätteviktigt. Men nu ska jag sätta mig och sminka mig. Och jag ska chilla faktiskt när jag sminkar mig. Jag kanske kan ha live, vad vet jag. Ah, ja, nu ska jag sminka mig. Så nu har jag sminkat mig, satt på mig kläder och valt vad jag ska ha på mig. Nu är min platton klar också. Men så här blev sminket i alla fall. Det blev väl helt okej. Okay. Alltså, ja, lite mascara som jag ska ta bort dock. Vad jag har på mig, det första är den här blusen. Som jag tror är från Lager 157. Men den är ganska gammal. Den har lite så här typ resår här. Hela vägen här uppe. Och sen är en rosett här. Och sen är den lite så här fluffig. Och sen har jag bara ett par helt vanliga svarta jeans från Molly. De ser liksom, de är helt vanliga så här. Everywhere. Så att, ja, nu är jag helt klar. Och jag hoppas ni tyckte om den här videon. Jag hade live förut när jag sminkade mig. Så att jag tror att några av er kanske såg den i alla fall. För det var typ 500 som kollade så. Ja, men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så hörs vi nästa. Bye!